Jaha, förra året då var det midjehög snö, men nu är det ingenting istället. Och det är ju ren is på sina ställen, så det är ingenting som biter liksom. Stighudarna tar ju inte överhuvudtaget. Så jag får zigzacka långsamt uppåt dem, men ja, en bit i taget. Rätt vad det är man ju uppe så. Så det är härligt. Dryga milen är väl gjord nu då. Och jag närmar mig en stuga där som det är som en liten fikastuga. Och den har jag tänkt sova i. Och det har gått riktigt fint. Merparten av tiden gick åt i backen från Sautoluk där. Och riktigt isigt där, men ja, till slut kom man upp i alla fall. Och lite annorlunda mot vanligt är att jag har en sena av en axel då. Och det börjar kännas på rejält så. Så det här ska bli välkommet. Den här stugan jag slaggade i natt då. Riktigt schysst faktiskt. Här är någon innan mig som har släppt in massa ved och grejer. Men jag har inte eldat något, utan jag sover på golvet bara. Och flyttar där bordet bara. Så sover jag där då. Så kalas måste jag säga. Och här håller jag nu på att göra mina övningar för axeln. Jag pratar innanför jackan så jag inte hörs bra, men jag hittade en liten fikasten här i stormen då. Och mycket turbulent, men det funkar. Det funkar för fika och vila. Så det är skönt. Det är sjukt mycket drivsnö hela tiden. Och det blåser 15 sekundmeter nu då, men det är snett bakifrån så ge mig lite skjuts faktiskt. Pulkaskaklarna då, han nästan försvinner då. Nu är det uppe i 20 då, så nu tar det i alltså, det känns. Men jag är på väg ner under trägränsen, då kommer det bli mycket lugnare. Så där, nu har jag tagit mig ner under trägränsen. Då här är det helt lugnt och vindstilla. Det är sådana kontraster i fjällen. Nu var det bara från Kalfjällen ner under trägränsen då. Och så här kan det ju bli när man byter dalgång. Och, ja, det är underbart. Dagens etapp nådd, det är Sitkörestugorna då, och det här är ju stängt då, för jag är ju off-season, men de har ett nödutrymme man kan nyttja. Så satsa på det då. Lyxigare så här blir det inte. Det är det här man får om man åker Kungsleden. Det här är Sitkörstugan då, och det är sängar, det är gasolspis, man kan elda och ja, den har allt. Men imorgon bär det iväg in mot Sarek och tältet. Det är det jag längtar till. Nu kommer jag ut på sjön igen. Så det var skönt att få åka lite skog. Och där, mitt emellan bergen ska jag till nu då. Det ser inte så långt ut härifrån, men tror jag kanske 1,5 mil eller något. Jag kände på mig att det blir en underbar dag idag. Det ska blåsa upp lite, men motvind, men max 10 tror jag. Så det är stor skillnad mot igår ändå. Ja, nu ser man land i sikte. Jag har åkt säkert en mil, drygt en mil skulle jag tro, och det är kanske 1,5 mil kvar då. Så det närmar sig med stormsteg, så det är bara att staka på. Jag är snart framme. Här inne i dungen ligger sjukt charmig liten stuga. Det är knappt det kan kallas stuga. Det blir mer en koja då, men hänger till och med gardiner där inne, och så är det en kamin. Se en övergiven renvaktarstuga eller något på kartan. Och jag alltid fram och leta på det. Äntligen är sjön gjord. Där börjar nationalparken då. Så vidare ner in. Sen upp bland bergerna.
följer Apers östra sida. Där, nu har jag installerat mig. Och här är inte så djup snö, så då valde jag att lägga ut cellplastunderlag här bara istället. På den här turen nu har jag ju byggt om köket en hel del, eller byggt ett nytt. Så tanken är att jag ska leda ur all kolmonoxid i ventilen då. Kylväska från Loppis, lite mindre den här gången. Så har jag med mig kolmonoxidmätare. Och så under har jag liggunderlag så det inte ska sjunka så mycket. Och själva den här brännardelen, den går att ta bort då. Om jag ska byta brännare eller mecka eller något. Så det går ut med lite bensin. Du kan räkna till 3 typ. Det kan bli lagom. Och den här ska på sen då. Så värmen går runt kastrullen också. Så den tvingas in i kylflänsan här. Och sen runt hela kastrullen. Så på med den bara. Och så dit med kastrullen. Och lite vatten i botten på kastrullen. Så blir det bättre kontakt med snön. Effektivare snösmältning. Och så ett lock. Så har jag ett lock till. Och att det är dubbla lock också, det gör ju att värmen går ju runt hela kastrullen. Och där stoppar jag in termometer. Och det som jag verkligen uppskattar med det är att då behöver inte jag hålla på och lyfta på locken hela tiden för att kolla vilken temp det är att komma upp i då. Ja, bara den går upp direkt. Och det är det där jag vill bli av med. Jag har gjort en liten adapter. Sen har jag bara en aluminiumslang från Biltema också då. De här delarna för att leda ut gaserna då väger ungefär 140 gram då. Och det är ju inte bara gaserna, man blir även av med fukten. Vilken jävla grej, helt sjukt. Skulle polisen komma då skulle man väl åka dit. Då skulle man väl tro att man sysslar med hembränningen då. Här har vi CO:n. Där börjar han larma då. CO:n och fukten då. Så det verkar ju funka, men det kan ju vara helt annat i en storm. Ja, det där med 35 i byarna imorgon verkar ju tyvärr stämma då. Frun har skickat på nödsändarna meddelande också att det är orange varning och upp till 35 i byarna från och med imorgon måndag då. Och ska hålla i sig till torsdag, så det är ju länge också. Så ja, vad jag ska göra nu är i alla fall gå ut och säkra tältet lite mer. Ja, det har gått riktigt fort. Från vindstilla som det var då, så nu blåser det på rejält alltså. Jag måste ut och fixa lite och jag kan få lugna. Så spänna alla stormlinor. Kolla att allt sitter bra. På med snö på snökjolarna. Kolla om det går att bygga vindmur. Det är riktigt hård is i snö. Men det kanske finns några lösare områden som man kan göra block på. Vi börjar ut och testa. Så var det säkert. Nu ska jag gå och sova. Nu när jag var ute och vindsäkrat tält och byggt snömur och grejer. Det är ju... Alltså jag tror det är 1 plus eller något. Det är slaskigt. Då är de här blir blöta. Men innevantarna klarade sig. Och jag går tillbaka till de här. Jag hade ju ett par värstinghandskar. Då var de här i Gore-Tex. Och så var de lätt fodrade. Och de tog en evighet att torka. De här är mycket bättre tycker jag. Och väldigt mycket fortare att torka. Perfekt för långturer. Ny dag. Klockan är 7 ungefär. Och nu fiskar på ganska bra i natt. Och de säger
både SMHI och min nödsändare säger 35 i byarna idag då. På Karlfjället ligger 3 kilometer därifrån kanske. Så jag kommer ligga kvar här, förstärka vindmurar. Ja, jag gör mig beredd på det värsta. Och så får det bli. Men i alla fall sover vi riktigt bra. Så jag har kraft. Det är skönt. Nu är det 0-gradigt då. 0-gradigt eller plusgrader. Då är det ofta storm. Där det är februari. Ska vi se väderprognosen här. Som jag tog hem precis nu. 30 i vindbyarna. 17 och 2. Lite sidovind då. Absolut ut och bygga på. Men det värsta är att det stegrar ut. 36,9 i byarna. 38,1 i byarna. 39,2. 39,2 kanske stannar av där. 36,9, där vänder det lite. Och blir lite lugnare mot natten fast nästan orkanstyrka. Alltså det är bara ut att göra. Här gäller det att bygga upp vindmurar och säkra tält där. Då kommer allt gå bra. Nej, det är svårt. Det är balansgång. Hur mycket man ska bygga med innan man armerar. Och jag armerar ju med lösnö. Det finns knappt någon lösnö. Groparna där fylls med lösnö. Om det kommer lite driv i stormen. Men jag måste ju förstärka. Annars bygger jag i onödan bara. Annars tar vinden muren bara. Det bara rivs. Den trycker ner stora block från muren. Ja, vi pressar på. Vi fortsätter såklart. Full rulle. Men det var det. Jag var ute och checka och kolla. Och allting sitter bra. Så jag bara försöka sova vidare. Det är inte så mycket annat man kan göra. Försöka hämta kraft då. Så den här idén gick inte. Det går jättebra när det inte blåser. I alla fall stormar då. Men stormar det på så går ju blir som turbulent luft så. Så det funkar inte. Så nu ska jag prova fullt öppet. Båda de där är stängda så det inte ska tryckas in snö. Där är det ju ventilation under dörren. Fullt öppet här. Och så ska jag mäta CO:n då. Det är alltid något jag har gått och oroat mig för. Normalt fall nu så hade jag andats i en ventil där och låter det här köket gå bara då. Så det är skönt att ha koll. Där rusar det iväg. Och tar man bort den så backar den. Och ner på 0. Ja, väldigt skönt. Synd på den, men det verkar ju som man klarar sig utan den då. Så där då, nu är han på 85. Lite till väntar jag. Och så vrider jag den här.
Och då släpper ju trycket. Nu kommer den köra... Vad himla oväsen. Nu kommer den köra slut på bensin som är i slangen bara. I pumpen och slangen och... Oj, ja. Han kommer till 95 typ så kokar det. Kommer köket dö vid 95. Och här ser man hur det ångar om handskarna. Det har varit blött ute. Det är ju CO0. Där dog han på 95. Ja, det där känner jag en hel del bensin på. Nu ser man ju här. Varmt och fint vatten. Jäklar gäller det på! Ska upp med fler stormlinor. Det går inte att bygga snömyr nu. Det blåser för mycket. Och värre ska det bli. Där, nu är jag säker upp ordentligt. Det blåser inte åt helvete, det gör det, men jag har dragit dit 6 extra stormlinor. Byggt på vindmuren. Och jag börjar få ordning på det. Jag hade väl haft högre vindmur, men det går inte att bygga nu. Snön blåser bara av direkt och så. Men jag känner att det är jäkligt bra. Det är som ett spindelnät på vindsidan och stormlinjen. Jag ska filma där ute, får ni se. Så jag känner mig hyfsat trygg. Allt är väl relativt. Alltså det jag gjorde igår för att skydda mig mot stormen. Jag använde skidorna då. Och förankra med. Och här har jag ju samlat flera stormlinor. Här är ju inte det legat någon tryck alls då. Så 3 stycken under samma snöpinne. Jag har ju 16 snöpinnar med mig. Alla är använda. Plus 2 skidor, 1 stav och 2 grenar då. Och så jag kompletterar här på vindsidan på varje sida. De här gula. Det är extra stormlinjer jag har med mig då. Så de har jag kompletterat med. Så det är ju som ett spindelnät här. Det är ju för att fördela kraften. Och går en lina av så gör det egentligen inte så mycket. Så det är väldigt väl förankrat. Och där har jag kört ner en pinne och så. Och jag har ju alla spännare framme. Så att jag kan gå efter spänna då. Den här som är slak. Det är linan. Jag har ingen spännare på den. Det är linan som jag har. Ligger utanpå tältpåsen. Det är det första jag knyter fast typ i pulkan eller spaden eller vad som helst. När jag slår upp tältet i storm. Så det inte ska hända något. Det känns riktigt bombproof. Och muren är på sitt högsta ställe så är den lite högre än tältet. Sen sluttar den på sidorna. Och så lutar hela muren så att vinden inte ska trycka sönder den då, utan vinden ska gå över muren då. Och sen vidare över tältet. För flera gånger när jag höll på att bygga den, det var så dåligt med lösningar. Det var ju bara is överallt, så rasar den under bygget då. Så det är inte alltid så lätt att bara bygga på höjden. Så den här muren tog tid. Fast den inte är så himla stor liksom. Där är en stav när jag tryckte då. Den håller ju de där extra tältlinorna. Stormlinorna. Alltså, det kändes riktigt tryggt och bra faktiskt. Så ett gäng extra stormlinor, det är verkligen rekommenderat. Jag hade absolut klarat ett gäng sekundmeter till. Det ryckte mycket i tältet, men det gör det när det blåser alltså. Och det betyder ju inte att tältet håller på att rasa för det. Sitter det bra, om man har gjort bra vindmur och allting, då kan man inte göra så mycket annat än att försöka bara ta det lugnt liksom. Man måste ju vara metodisk hela tiden. Eller ju inte få någon panik. Det är då det kan bli farligt. Man börjar göra fel saker, dumma saker. Och inte ta hand om sig själv framförallt. Sömnen är ju superviktig.
Och när det är så här pass kan det vara bra att slänga ut tungväskorna längs sidan, eller där vinden trycker på. Den gör det från sidan ibland, och där är i alla fall 20 kilo. Så något gör det. Och så den här dörren då, innerdörren, har jag stängt fast jag har myggnät öppet. Då är det ju inte insnö där utifrån, men det blir väldigt bra ventilerat. Så det funkar bra. Det gäller att hålla det torrt här inne. Och de här blir ju som de blir. Men när jag går ut så mjukar jag upp dem lite. Och så på med torra innevantar. Hyfsat torra i alla fall. Så kan jag inte jobba då. För som det är nu, det är slaskigt ut och allting. Så går det inte att hålla dem torra. Jag kan inte torka dem hela tiden. Men det är mest de här som tar stryk. Så det går ju att torka dem fort sen. Det rycker i tält hela tiden nu då, som det är. Men ändå måste jag säga, det är ganska behagligt. Det går bra att sova. Så här, nu bygger jag min andra snömur. Den är väl typ 4 meter bort. Så här emellan där det tänkt att mycket av drivsnön ska hamna då. Och det är mycket enklare nu idag att bygga när det inte är storm. Så får man göra mera med finsnö. Stapla upp block och med finsnö. Så det fryser till och blir starkt. Nej, och vart efter man har på lössnö och grejer så är det bra att ibland gå och packa det. Så kristallen är snön krossas så det hakar i varandra och blir starkt. Sen är ju vind och kyla att det fryser upp den klumpa. Nu ska jag platta lite till och låta det sättas lite. Då går jag in i tältet och käkar då. Så får jag ett utrymme här för drivsnön. Förhoppningsvis lite bättre i tältet då. Så det blir bra där. Nej, nu har jag precis vaknat, men det börjar bli lite deppigt. Det är... Ja, vad är det? 4,6 plusgrader i februari och regn. Det är inte helt sjukt. Herregud. Ja, det är inte bra. Och i natt har det ju stormat och fortfarande orange varning på fjällen. Så jag känner att det är absolut bäst att bara stanna en natt till. Stenen där borta. Där är min toalett då. Så det är tur att jag har den. Jag har nätventilen stängd där. Och så den där snökjolen, den, ja, det är svår att täcka utifrån, men ibland täcker den inifrån. Men jag väljer att ha det så här, det snöar här inne. Och ja, det är extremt viktigt att ha kängorna täckta liksom. Annars får det in massa snö i dem. Så här inne snöar det, men det blir ändå bra ruljans på luften. Så om man kollar här inne, det är inte mycket, det blir inte mycket fukt alls här inne. Och jag kanske skriker, jag har högsta volym på MP3-spelaren samtidigt. Det har jag nästan hela tiden, men i alla fall så
tycker det funkar bra liksom. Här är ju snöutrymme. Det får ju bli vad det blir där inne helt enkelt. För att hålla det fint och behagligt här inne. Det här var jobbigt när jag byggde snömuren. När det blåste som värst. För då åkte jag på det här. Det var lite läskigt. Så pass blåste det då. Sen när man river, nu när jag har dragit stormlinjerna igenom snömuren, så gör vi upp snöpinnen då. Hakar den. Haken. Och sen är det bara rycka ut de här. Så man behöver ju inte gräva loss hela muren. Ja, jag gjorde en skaplig felbedömning när jag sa att jag ligger nog 3 kilometer från Karlfjället. Det var 100 meter och så var det lite skillnad. Så det är inte så konstigt att det har varit tryck i den där stormen. Största anledningen att jag inte bara kunnat gett mig av, det är att jag haft vinden rakt emot mig. Och så är det is och så uppför oss. Jag hade ju blåst baklänges. Det hade inte funkat, men nu är det riktigt skönt att ge sig av. Nu äntligen bär det av rakt in i Sarek.